Hej på dig! I detta avsnitt så fixas det med veden. Det ska ju göras varje år. Jag tänker att ni är många som har fixat eller håller på att fixa med det nu också. Så det är vad som händer här nu. Tänkte jag skulle ta och såga lite ved då. Jag hämtade lite fin björkved. Så det är dags att ta tag i det nu. Så får frugan ge sig på klyven senare. Så ja, nu blir det sågning. Akta fingrarna. Ja, men nu börjar det bli lass ju. Det blir ju fina björkved till våra fina kaminer här ju. Gött. Jo. Här är ju en liten hög med ved då, va? Och jag tycker inte om det är för småttigt. Så då staplar jag nu ett gäng med bitar som är alltså klena. Och inte ha massa krag eller palla med typ tänneved. Utan då får det bli att man eller att jag struntar i att kliva ved. Så kliver jag bara de som är lite rejälare. Det är så. Man vill ju ha lite nattabitar och grejer med. Och hur den är. Alla gör ju som de själv vill med sin egen ved. Beroende på vad det är för värmekälla man har och vad man behöver för bitar. Ja, detta är något av det bästa du vet, va? Ja, definitivt. Det roligaste som finns. Det roligaste som finns. Det skulle man ju vilja göra varenda dag. Varenda dag, ja. Ja. Det är så skönt att slippa teknik och grejer, va? Ja, Ja. som en helt ny frihet. Ja, precis. Ja. Vad är det bästa med detta då? Ja, det går så fort och man snart är klar. Man är snart klar, ja. Den här högen är ju jätteliten. Så det går ju på rätt håll. Eller hur, gästar? Oj. Så det är något kul där. Mycket energi, lilla, ja. Kom då. Vad säger du, gästar då? Gött att få vara ute och greja. Eller hur? Det är nice. Och nu sitter vi och latar oss, ja. Och dottern får jobba. Här. Ta tag i det där. Och här går det framåt med. Det är gött. Eller hur? Ja. Skönt att vi snart är klara. Skönt att vi snart är klara. Men denna pallen, ja. Med denna pallen? Ja.
Det är hon duktigaste. Mm. Nu dör vi eller bara där borta. Mer arbete nu. Kul va? Riktigt kul. Riktigt kul. Hör ni hennes entusiasm? Så tar vi väl nästa med när vi ändå håller på här. Du är redo för mer arbete. Har du skaffat medhjälpare? Ja. Fast han kanske inte är jättebra på jobbet. Nej. Han är väldigt duktig på att vara i vägen. Ja. Det är någonting av hans specialitet. Ja. Det var lite blåsigt. Ja. Då är det tur vi får jobba oss varma. Ja, det är ju en Faxe vedklyv som vi har lånat av våra kompisar. Supersnällt. Och där ligger Lilleman. Gött med sällskap. Och en arbetsledare, eller hur? Men nu ska jag inte stå och tjata här. Rätt gött att kliva ved tycker jag. Lyssna på podd och få arbete gjort. Har du något bra tips på poddar kanske? Då har jag staplat klart och klyvt klart för nu. Vi vill in och käka lite lunch och sen är det lite kvar här. Så det är inte mycket. Jag ska bara hämta någon korv till. Det är så, vi har ju kvar massa ved. Sen vintern som var förra året. Så ja, tack så jättemycket för att du har tittat. Ha det fint. Hej då!